Hej på er mina hundvänner! Vet ni vad jag kom på? Att i mars 2018, ungefär då var det som jag började driva den här Youtube-kanalen lite mer seriöst. Det var nämligen när vi satt vid matbordet och så satt jag och pratade om hur många följare eller någonting sånt, hur många som jag hade som gillade Rackarungarnas hundskola på Facebook. Och min son sa då, men hur många följare eller prenumeranter har du på youtube? Jag bara, mm. Vänta nu här. Youtube hade ju bara slängt ut något lite då och då sådär random när jag kände för det. När jag tyckte jag hade något. Men så gick jag och kollade, 98 följare. Hmm. Det där tänkte jag, det ska jag ändra på. Och så satte jag igång och körde seriöst varje fredag sedan dess. Och det har blivit många fler följare sedan dess. Jättekul att se. Och resultatet har ju också blivit att det har blivit väldigt många filmer. Visst, vissa är bättre än andra och vissa är sämre än andra. Men totalt sett är det ganska många filmer och ganska många bra tips om jag får säga det själv. Så därför har jag gjort som en fredagsfilm om hur du enkelt kan sortera och hitta allt som just du är intresserad av. Då så, då tänkte jag visa här. Rackarungarnas hundskola på Youtube. Det är ju, om jag får vara lite partisk, så är det ju som en skatt med en massa härliga filmer som man kan se. Och jag upplever ofta att när jag träffar olika hundägare som har något problem och så börjar jag prata lite med dem så säger jag, men vet du det finns en jättebra film som visar precis allt det här som jag säger och så du får se konkreta exempel och få se exakt hur du gör. Och du behöver bara gå på min Youtube-kanal och så kan du söka i sökfältet på, och så säger jag kanske kontakt eller gå fot eller vad det nu är, alltså inkallning. Så. Men jag märker att jag tappar en del människor där för jag ser att det blev lite krångligt och nu förstod de kanske inte riktigt hur jag menar. Så därför tänkte jag att då gör jag väl en film om det här då och visar hur jag menar. Så ni går på Youtube och knappar in så ni hittar Rackarungarnas hundskola, den kanalen. Och sen låt säga att det är Nosework som du är mest intresserad av. Då går du att skriva bara Nosework och så söker du. Och kolla vilka träffar du får här! Så kan du träna in en markering, hur jag förvarar noseworkgrejer, att man kan olika tips, att man kan träna oftare med täta gömmor, eller oj, så här kan du sabba en bra noseworkhund till exempel, eller att det här lägga godis, pairing in till doften, det är inte bara ett nosework-fenomen. Eller ni kan hänga med på olika nosework-tävlingar. eller få tips på hur du blir vass att tävla och många bra tips på olika övningar och så. Bra, eller hur? Hoppas jag att ni tycker. Men du tänker, nej men inte nosework, det, det tycker jag inte är så spännande. Jag tycker det är kul med rallylydnad. Men då skriver du in rally och vad får du för träffar då? Jo, kom igång med rallylydnad eller förbered så du får bättre sättanden. Eller lite tips kring din första rallylydnadstävling. Ja men du ser här, och tips för kontakt och steg för steg och träningstävling och så får du se när Titti och att tävlar mästarklass. Och, ja, det dyker upp en massa intressanta grejer, hoppas jag att du tycker. Eller vänta nu, jag vill bara ha kon bättre kontakt och hjälp med det. Ja, kolla då skriver du kontakt. Och så får du filmer om det. Mm. Till och med skvallerträning och sånt. Den dyker upp lite annat smått och gott också men det, det kan vara bra för då kan det ibland dyka upp något som man inte visste att man var intresserad av. Inkallning, va? det är ju ett problem för många. Och då får ni massa tips här. Hur man kan träna inkallning med en valp i tre liksom genomtänkta steg. Eller vad ni gör om min hund kan inkallning om inte ett rådjur har gått förbi eller någonting sånt eller om katten, ja ni vet, stör och så. Hur kan man träna då? Och här har jag tre generella bra tips för en inkallning tänker jag. Och här då, vad innebär det att ha en taskig timing vid inkallning? Ja, och så lite annan inspiration sådär. Eller att du tänker, nej men fot, jag vill träna fot och få lite ordning på det. Kolla! Så lär du hunden att gå fot, en av mina mest visade klipp här. Här är någon gammal sak som har trillat in men det gör ingenting. Här har vi tre tips för bättre kontakt i fotgåendet och fyra koppeltips för bättre följsamhet. Och här får ni hjälp med mindre drag i kopplet. Den här gillar jag också för dig som vill växla upp lite extra och tänka att nu ska vi träna fot lite mer seriöst liksom och få mer att välja på. Då kör ni den här. Likaså pallträning för hund. Den är en bra bas för mycket bra följsamhet för din hund i just fotpositioner och så. Och så pratar vi om timing igen och så dyker det upp lite annat som man inte visste att man var intresserad av, kanske men blir. Ni vet, markeringar och sånt. Så, det här lilla fältet skulle jag vilja att du nyttjade och skrev vad du är sugen på. Kanske och nu ska vi stava det rätt också, apportering. Kanske du gillar, vad får du för träffar då? Ja, både liksom sån här lydnadsapportering och lite jaktapportering och lite annat smått och gott och en papillon som lärde sig riktigt bra. Ja. Så, kolla in den här, det här sökfältet vet jag och berätta gärna om det är trots allt någon film eller något tema eller sådär som ni tycker att vi har missat Att det där. Borde vi förtydliga eller berätta mer om eller ge våra bästa tips kring. Så berätta! Ha det gått så länge!